Hej kompisar. Får jag till mitt paket här? Jag tror det är en film. Det känns som det är en film. Vi ser vad det är för något. Ja, det var det också. Det var Franco Nero Kioma. Det är de tidiga njutafilmsutgåvorna. Vi ser vilket år den är ifrån. De är rätt gamla de här. Det var de gjorde i samarbete med danska. Där står njutafilmsarna och World. Vi ser vilket år den är ifrån. Det är rätt schysst till Kioma. Det kom ju bara två stycken västerfilmer på njutafilm. Så detta är nummer ett och så kom den nummer två. Alltså, nummer två var ju Mainaya, den är på ingång också. Visa en sålt. Så ser den ut. Vi tar en paus och ska visa en grej. Ja, då har vi dem. Ja, det är rätt kul att ha dem. Dansk, här är svensk ju. Där ser ni Another World. Och njutafilm, så har en dansk som först köpte för många år sedan i Köpenhamn. Där har ni Another World, där står DVD, där ser ni skillnaden. Och där är dansk 15-årsgräns. Här också står det då på. Western-serien i Danmark, men i Sverige ska de Western-series. Och så kollar jag baksidorna. Där ser ni, det är samma bilder, men det står annan text. Ser ni olika bilder. Tillåt för barn över 15 år. Och VMA, det är ju det är norska bolaget som gör ut dem. Jag tror det är ett skivbolag i Norge som gör ut Another World. Dansk, svensk, norsk och finsk text. Och där är det svenska, danska, norska och finska. Och jag tror den svenska är tom. Den svenska är tom. Men jag för mig man får en booklet med den danska. Ja, precis, man får med danskarna gav alltid ut en sån booklet som är rätt roliga. Jag tror alla de första släpptes fick de med helt med booklets första filmerna. Vi tänker få upp den. Här är den, ja. Franco Nero, var Django. Gammalt, det är väl någon gammal. Jag vet inte om det är VHS eller gammal bioavision från danskt. Ett hagelgevär också. Det ser ut som det gamla västerns rollspelet ju. Ett avsöket hagelgevär. Vi ser mer för något här. Franken är nu som en gammal lobbykard. Ja, kul. Ja. Vad kul att få fatt i Manaya på dansk utgåva också. Jag väntar på Manaya på svensk utgåva. Ja, det var den. Får ni ha en fortsatt trevlig dag och ses i en annan video. Hej då! Hej då!